Hej och varmt välkomna till Svenska Spels Heja-studio. Vi har precis avslutat en mycket speciell längdskidsäsong som trots pandemins begränsningar har varit väldigt, väldigt framgångsrik för det svenska längdskidslandslaget. I förra avsnittet så summerade vi VM i Oberstdorf och i dagens avsnitt så ska vi titta mer på utvecklingsanslaget som heter Team Svenska Spel. Och vi gör det med några av dem som verkligen är med och ser vad som händer i teamet. Nämligen coachen Ida Ingmarsdotter. Vi har Björn Sandström som är en av åkarna i teamet. Och landslagschefen Anders Byström. Och vi ska höra med dem här hur de ser på säsongen som har varit. Vår första gäst här i dagens Heja-studio är Björn Sandström. Varmt välkommen Björn. Tack, tack. Du har ju under året varit en del av Team Svenska Spel med bas i Östersund. Hur tycker du att det här upplägget med teamet har funkat för dig? Jag tycker att det är ett väldigt bra upplägg. Norrmännen har ju kört på ett liknande alternativ med deras regionslag tidigare. Och för mig som bor i Östersund så har vi ett väldigt starkt gäng. Vi har också ett starkt skiduniversitet. Så att kunna som stärka den organisationen tillsammans med Team Svenska Spel har varit jättebra tycker jag. Vad har det betytt för dig att få just den här stöttningen där du bor? Jättemycket, och jag tycker att det har varit bra att vi har haft lite mer lokala läger, framförallt nu under corona. Jag har inte varit på något läger som har varit längre än 3 timmar bort, så det har varit väldigt bra. Mm. Om du tittar på vilka mål du hade när du satte upp dem inför den här säsongen, hur tycker du att de har uppfyllts? Jag har tagit ett kliv i år, känner jag tydligt. Så mina mål har uppfyllts bortsett från VM som inte alls gick som jag hade önskat mig. Och vad det beror på det... Det får jag utvärdera säsongens slut. Men förutom att själva loppen på VM gick dåligt så är jag väldigt nöjd med säsongen. Mm. Att bara ta det till VM, var det någonting som du hade räknat med eller kom det som en överraskning? Det har ju varit ett centralt mål hela året. Att det har ju varit VM som jag haft som psyket inställt på kan man säga, väldigt länge. Ja. Ja. Men om du ska liksom summera, vad ser du som din största framgång under året? Jag har tagit många lopp, så har jag tagit världslig poäng och har många lopp kring en 20:e plats med en topp 20 också som topp. Och sen ett SM-silver är jag väldigt nöjd med från Borås. Mm. Säsongen är slut i stort sett och det blir förhoppningsvis lite välbehövlig vila för dig innan förberedelserna inför nästa säsong drar igång. Vad kommer du lägga fokus på under försäsongen nu för att komma så väl förberedd inför nästa år som möjligt och kunna ta nya steg då? I fjol så började jag ett nytt träningsupplägg med en ny tränare. Och det har gett ganska mycket resultat. Haft ganska stora kroppsliga förändringar till det positiva. Så jag kommer nog inte ändras jättemycket på det. Jag kommer fortsätta på samma väg ungefär. Men i fjol så drog jag axeln ur led på våren, så jag fick aldrig njuta av vårskidåkning och skare och toppturskidåkning och sånt. Så att i år ska jag ta igen för det jag missade förra våren. Ja. Men du säger att du har gjort stora kroppsliga förändringar. Förklara, berätta lite mer. Ja, men jag har haft ett ganska annorlunda träningsupplägg i år. Och det har gett ganska mycket resultat, känner jag. Det har blivit mycket bättre på många sätt. Mm. Så att det kroppsliga, det är inte så att mina biceps har blivit större eller något sånt där. Det är mer det fysiska. Jag har tagit fysiska kliv helt enkelt. Ja. Spännande. Men vad har du satt upp för mål för nästa år då? Alltså nästa år är ett OS-år, så att det är ju mitt stora mål och väldigt många andra stora mål också. Så att det blir ju... Förhoppningsvis har man möjlighet att vara ganska mycket på läger på hög höjd under sommar och hösten. Mm. Och så att man kan få prestera på topp under OS i Pyeongchang som är på hög höjd.
Precis. Nej, Pyeongchang, Peking menar jag. Peking, exakt. Mm. Annars får vi åka tillbaka några år i tiden. Ja, den kraften har jag inte. Den har du inte, nej. Nej. Du Björn, stort tack för att du var med och grattis till en väl genomförd säsong. Tack, tack. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Hon har både OS och VM-guld på meritlistan och är en av Sveriges bästa skidåkare någonsin. Numera är hon tränare för utvecklingslandslaget Team Svenska Spel. Varmt välkommen till Heja-studion, Ida Ingvarsdotter. Tack så jättemycket. Du är ju tillsammans med Martina Höök ansvarig för Team Svenska Spel-satsningen i Östersund. Kan du berätta lite grann, vad går ditt jobb ut på? Ja, vad går mitt jobb ut på? Hur mycket tid har jag på mig ska jag säga? Nej, men, jag tillsammans med Martina delar på en tjänst här i Östersund där vi har jobbat i år med 11 aktiva. Och Team Svenska Spel jobbar ju med kategorin under A-lag och Team Bauhaus. Och vi jobbar ju för att fortbilda och hjälpa de här åkarna att ta nästa kliv och trycka på och ta klivet in i A-lag och liknande, vilket vi har haft genom åren. Om man tittar på de år vi har haft Svenska Spelsatsningen, så har vi väldigt, väldigt många aktiva som har tagit klivet från våran verksamhet upp i A-laget. Ja, men verkligen. Och vi har ju sett flera som har varit med i VM i år till exempel, som både är i Team Spel idag och var i Team Spel i fjol. Och det har ju varit många framgångar också då för de som inte har tagit sig hela vägen upp i A-laget. Vi tog 7 medaljer på junior- och U23-VM till exempel. Vad skulle du säga att liksom den här Team Svenska Spel-satsningen har betytt för alla de här åkarna? Men jag tycker Team Svenska Spel, hela den satsningen har varit väldigt lyckad och är lyckad just att skapa grupper nu då på 3 elitmiljöer, Östersund, Umeå och Falun, och skapa tryck i träningen på hemmaplan. Att man har en kontinuerlig uppföljning i den träning som görs. Vi finns med på pass vissa veckor dagligen, vissa veckor blir det vissa specifika pass, men att hela tiden jobba väldigt, väldigt tajt med de aktiva i våra grupper, och det tror jag är väldigt, väldigt positivt för den här kategorin av åkare i deras utveckling. Jag gissar att många av åkarna också har liksom personliga tränare. Hur är uppdelningen er emellan? Ja, men det handlar ju om kommunikation och ha ett väldigt bra samspel med de personliga tränarna. Och min och Martinas bild är ju alltid liksom att det är en aktiv som ska utvecklas och det är den som är i första rummet. Och ha väldigt bra kommunikation med den aktiva och den personliga tränaren och samtidigt finnas till hands. Och lyfta saker vi ser i vardagen om inte den personliga tränaren är bosatt på samma ort. Och ha liksom en bra dialog. Jag tror det är en jätteviktig del. Mm. Du har ju själv en väldigt framgångsrik karriär bakom dig. Hur tycker du att upplägget med Team Svenska Spel är, det vill säga upplägget kring utvecklingslandslaget, jämfört med när du själv var i den åldern och knackade på dörren till ett A-landslag? Nej, men jag tycker det här upplägget är fantastiskt bra. När jag var också med, när jag kom upp och blev senior, så hade vi en U23-satsning där vi också fick möta en hel del de äldre som var då i det som var utvecklingslaget. Vi hade lite läger med dem och lite läger själva. Och jag ser ett samband med det jag själv var med om och de åkare jag hade omkring mig och den verksamhet vi nu driver med Team Svenska Spel. Och man ser också hur många som tar kliv uppåt hela tiden. Att just den här konkurrensen men också samspelet med varandra för att utveckla sig själv är oerhört viktig. Mm. Som tidigare elitåkare så har ju du också en massa erfarenheter med dig i bagaget, som jag då gissar att du också kan föra över på de åkare som du är med och utvecklar. Tror du att du har en fördel med det bagaget? Att du har varit ute på touren och vet hur allt funkar kontra tränare som kanske inte har varit på samma elitnivå? Men jag tror ju att jag har fortfarande min aktiva karriär så pass nära
i minne. Så att jag vet ju vilka känslor, jag vet saker och ting om väldigt mycket banor som vi tävlar på utifrån att jag själv har tävlat på dem. Så har jag väl kanske där en erfarenhet av att jag har stått där och vet vad det, liksom, hur det känns. Sen tror jag ju som någonstans att kombinationen som, ja, men för egen del då här i Östersund, där jag har varit aktiv på högsta nivå, men tillsammans med min kollega Martina som har ett gediget kunskap inom fysiologin, där vi liksom kompletterar varandra. Och det tror jag är en väldigt viktig del liksom i ett tränarteam, att man har olika kompetenser som gör att man tillsammans skapar en helhet som är väldigt vinnande i det långa loppet. Din svenska spel finns ju också i Falun och Umeå. Hur ser liksom, ni fyra tränare som har hand om det här, hur ser ert samarbete ut rent generellt? Nej, men vi har en väldigt tajt kommunikation emellan oss och liksom bollar idéer och tankar. Och jag tror det är väldigt, väldigt viktigt för vår egen utveckling, men också det här att bolla upp saker man ser i vardagen oavsett på vilken ort det är. Och även när vi liksom är iväg på tävlingar eller läger med svenska spelgruppen, att vi får väldigt mycket diskussion och alla vi fyra är väldigt nyfikna och drivna, och det är ett jättehärligt gäng att vara en del utav. Mm. Hur ser du på framtiden för Team Svenska Spel? Jag tror ju det, framtiden är ljus, ska jag säga. Jag tror det upplägg vi började med från i våras med elitmiljöerna, Team Svenska Spel på de tre orterna, tror jag är helt rätt väg att gå. Det är just också ett hållbart tänkande med mycket kommunikation och närhet till de aktiva i deras vardagsmiljöer. Väldigt många aktiva är bosatta på de här tre orterna. Och det där tror jag att vi är någonting på spåren som jag tror vi kommer att se resultat av. Vi har redan sett resultat när vi hade tre stycken med i VM-truppen, men jag tror att de närmaste åren så kommer vi att se flera av de aktiva inom den här strukturen som kommer att ta klivet uppåt i systemet. Mm. Vi får hoppas det. Stort tack för att du var med och berättade om Teamsens spel, Ida. Tusen tack för att du fick vara med. Anders Byström är landslagschef och har under året sett hur åkarna från Team Svenska Spel verkligen har utvecklats och knackat på dörren, till och med tagit sig in i A-landslaget. Från landslagsledningens sida, Anders, vad hade ni för förväntningar, förhoppningar på Team Svenska Spel-åkarna inför säsongen? Ja, för det första vill jag säga att vår Team Svenska Spel-satsning på våra elitmiljöer i Umeå, Östersund och Falun är väldigt viktig för oss i ett längre perspektiv också. Vi kommer att jobba med det här i många år framöver, och få trycket på hemmaplan i vardagen är väldigt viktigt för att vi ska kunna fortsätta utveckla svensk längdskidåkning. Så att där är ju Team Svenska Spel en viktig och stor del, och vi hade väl förhoppningar på att det här skulle ge ringa på vattnet, ge resultat och ge tryck underifrån också, som sätter lite press på de där längst upp. Och det är ju det som är syftet med det här, att vi ska få en bra konkurrenssituation, och jag tycker vi verkligen har fått det. Vi har sett många som har tagit steget från Team Svenska Spel och upp till A-landslag och Team Bauhaus också. Ni gjorde ju lite förändringar kring teamet här under för jullåret, när ni gick från att ha ett antal gemensamma läger till att satsa mer på utveckling på åkarnas respektive hemorter. Varför tog ni ett sådant beslut? Ja, vi har gjort flera utredningar som har sett att det är just det som kanske har saknats lite grann, att få det här trycket i träningen på hemmaplan. Ju fler man är och ju fler bra åkare som finns på orten, desto bättre träningar blir det, och desto mer måste man vara skärpt, desto mer måste man ge allt och verkligen twista till det så att man blir så bra man bara kan. Så att ju mer vi kan få det trycket på hemmaplan, för man tillbringar ju mestadelen ändå på hemmaplan, inte på läger. Så ju mer vi kan få det, desto bättre blir vi, tror vi. Och nu har vi startat på det här i ett år och utvärderar det just nu de här veckorna. Och det är helt klart att det är oerhört positivt från åkarsidor och från tränarna också. Att det funkar väldigt bra så här långt. Sen har vi ytterligare utvecklingar att göra där som gör att vi kan bli ännu bättre. Precis. Vad skulle du säga att det betyder för svensk skidåkning att man har en sån här
sån här satsning på de här åkarna som knackar på dörren och är på väg in i landslaget? Ja, det betyder oerhört mycket, för utan det så skulle vi inte ha åkare som fyller på, utan då skulle det plötsligt bara vara tomt. Så att vi har det här gör att åkarna känner att de har stöd, de har någon som tror på dem och de har uppföljning och träningshjälp på hemmaplan. Och det tror jag är nyckeln för att vi ska fortsätta vara en av världens bästa skidnationer och kanske världens bästa så småningom. Precis. Spännande, Anders. Stort tack för att du var med också i dagens Heja-studio. Tack så mycket. Ha det bra. Som sagt, skidsäsongen har varit strålande och nästa år väntar ett OS i Peking. Mycket talar för att också det kommer bli väldigt framgångsrikt. Och vi är många som ser fram emot att följa de svenska skidåkarna i spåren. Stort tack för att ni tittade.